He's happy. I will be up here with him. It's funny. It's funny. Huh? Good girl at the same. Yeah. Come, girl. Look, mommy. Look, mommy. Bye. See. Looking around. Yeah. It's a speedboat. It doesn't feel so speedy though. Good arrow, partner. Come here, baby, come. Hi, Bob. Hi, Bob. It's not comfortable with the shoes. Take out the shoes. It's not dangerous anyway. He want to explore first. As long as he's not eating it, it's good. What ska vi göra där? Yeah, they're slippery here, but crabs. Slippery means it's poo from the crabs and fish and all that. Or it could be just green vegetables. I'm recording. Yes. De har också, pappa ska hämta våra saker. Oh god, I need to fish. I want to fish now. Den är uppäten. Ja.
Det funkar, jag provar. Jag provar vanlig korv och det funkar. Det ger från på direkt. Grillkorv. It's deep here. But we will catch something. Want to say crab? Be inte rädd. Nej, släpp Chris. Be inte rädd. Han är klor. Han kan inte bita. Han kan inte bita. Inte i munnen, det är giss. Okej. Han kan inte bita, Chris. Ta det. Där. Där tar han. Han kan inte bita. I think of big, it's going in. Chris, nu tar jag också. Nej, vad hände? Han slutade. Ett stopp, sweetie. Du tog ju stopp. Ett stopp. Det heter tragic. Ja! Nej. Oj, oj, oj. Mamma! Nej, det var inte stopp. Jag bara sitter där. Så. Han behöver vatten. Vänta. Ja, mamma, du har vatten. Du måste ladda. Ja, ja, ja. Sönder Bobby. Nej, nej, den kommer dö. Inte sånt vatten. Han behöver saltvatten. Ja, han kommer dö om du lägger den i det. Titta. Ska du putt i fyllet? Toilet. Give it water. Åh, vi sönt vatten! Ja, oj, igen. Jag har vatten.